Anlägg. Höger. Rikta höger. Du träffar. Skott kommer! Skott kommer! Träffa lågt eller hur? Gott så. Skjuta stolpen. Finare. Ja, titta lägre. Skjuta vänster. Ligger rätt. Vänster. Skjuter. 50 meter. Hitta vägpinnen. Ligger vänster. Höger sid! Sjukta stråket! Vägpinnarna! Vägpinnarna! Stråket har vi bort höger! Du ligger lågt höger! Du ligger höger! Du riktar vänster! Halva lådan kvar! Ligger lågt! Ligger rätt! Skjut mig! Bra träff! Bra! Målet bekämpat! 100 bulor kvar! Du skjuter oftast lågt höger. Ja, uppåt. 1. Skjuter! Eller ligger rätt! Vägpinnen! Lågt höger! Sjuka stråket! Efter då! Jag har uppfattat! Nu skjutas vänster! Byt pipa också nu! Ja. Larsson! Sjukhus vänster! Stråket! Byt en pipa! Skjutsam! Ja, bra! Samma, omedelbart bakom dem! Vägpinnen! Höger! Knoge! Ligger lågt höger! Upp en halv, bra! Mycket av! Anskadade folk på flankerna! Fem magasin i min skadad! 8 magasin i min skadad! Uppfattat! 3 magasin! Skjuta upp det här huset! Hit dem! Fortsätt att givning! Ja, hit dem där! Bort dem där! Nej!
Jag ska kasta sin jävla granat. Observerar! Stråket! Blå containern! Omgång två! Det är Larsson! Observera blå containern! Skylten! Du observerar blå containern vänster understöd i AK5-skyttarna! Fattat. Skyt! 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 Perfekt timing där. Ställningar! Bättre procent kvar av låda. Uppfattat. Skyttar hit om. Blåa containern! Ja. Höger rum. Eller vänster rum. Men det är observationsområdet. Skjuta! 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 Rött signalljus. Varsågod. Röd grön. Ja, så är det. 50 minuter kvar på. Ja, till 50 också. Ja, nej men. 50 kulor kvar på bandet här. Eller vad blir det? 40. Armskaderapport på flankerna. Armskaderapport på flankerna. Tre magasin kvar, ingen skadad. Repetera. Tre magasin kvar, ingen skadad. Tre magasin, ingen skadad. Vad tror ni? Så här är det. Klar. Är det förflyttning? Ja. Ja.